Hej, jag heter Nooshi Dadgostar och jag är partiledare för Vänsterpartiet i Sverige. För lite mer än 100 år sedan genomfördes ett folkmord på assyrier/syrianer, men också på andra kristna som armenier och greker i dåvarande Ottomanska riket. 2010 beslutade riksdagen på initiativ från bland annat Vänsterpartiet att erkänna folkmordet 1915. Det var ett viktigt och uppskattat beslut. Tyvärr har ingen regering sedan dess velat genomföra riksdagens beslut och meddela Turkiet att Sveriges regering erkänner folkmordet Seyfo. I Sverige säger vi ibland att tiden läker alla sår. Det är inte sant. Ska sår läka krävs erkännande och upprättelse. Därför är det så viktigt att vi erkänner folkmordet 1915. Jag uppmanar regeringen att genomföra riksdagens beslut. Det viktigaste vi kan göra för att hedra alla de som mördades i folkmordet är att lära av historien. Ett viktigt första steg är att Turkiet slutar att förneka folkmordet 1915. Det skulle vara viktigt för alla de som har drabbats, men också för den demokratiska utvecklingen i Turkiet. I Turkiet lever idag många folkgrupper, varav flera förtrycks genom att inte få tala sitt språk eller att utöva sin kultur fritt. Ingenting kan naturligtvis göra det systematiska folkmordet 1915 ogjort, men för att kunna gå vidare med processer som kan påbörja ett helande behövs ett erkännande från förövaren. På så vis kan vi lära av historien.